Jag kollar också när Jesper Nelin kommer in om en stund, men Jesper har ju rasat rejält i resultatlistan. Och nu har Johannes Tingnesbø mer än en straffrundas ledning. Ja, det här tror jag inte han släpper. Nej. Seger nummer 50 kom. Johannes först ut. Ställer sig på matta 1. Oh, klar bom klockan 3. Här bjuder han in de andra, Johannes Tingnesbø. Bom, första skottet. Det kan ju förstöra för väldigt många. Ja, men så är det. Det är ju tufft att få den starten. Och framförallt när man står i det här läget, han är inte van vid det. Men sen tar han sig samman. Och han sätter ju press på Johannes Tingnesbø när han träffar sitt första skott före han gör det. Då är han hela tiden lite före. Han gör ju det. Och där hade ni den sista bommen. Det är väl den